avskrivit en gång åtta. Jag har inte gjort det. Jag har snott andra låtar rakt av. Ja, jag har halvsnott andra låtar och gjort om lite. Och jag har skrivit eget. Och det ska ni få höra. Svenska jazzkyrkan band med supporter. Här kommer det.
Man's Pants. Den är skriven av Steve Lukather.
Nej, men det har varit lite kul att vi skulle repa den här nämligen, för att vi satte på lite problem. Först så kom Timothy här och hade lärt sig vad låten är bakfärd. Så det var lite svårt att spela tillsammans liksom. Men han fick en ny version och lyssnade och kunde lära sig den rätt liksom. Sen kom Noel. Han hade också lärt sig låten är bakfärd. Så det var samma process där. Och när jag har, nu när vi har testat att visa låten på folk så har majoriteten hört den liksom i bak. Utom saxarna, de är ganska dumma. De kan se. Lina också hade hört den i bak. Men vi får se vad ni säger när Lina kommer tillbaka. Och under tiden så... Det är du som lärde dig den i framtakt. Ja, precis. Ja, det är ändå skönt att majoriteten hör den så som jag hörde. Ja, precis. Det känns ändå bra. Det är lite jobbigt för mig då. Det är ju framtakt. Thank you.
Nu är vi igång. Thank you.
musikens kung, enligt mig. Paul Simon. Vi ska köra 50 Ways to Leave Another. Jag har inte gjort så mycket med den. Jag har fått den för bra, typ. Men jag har plankat lite blåsgrejer och gjort om det och försökt göra det ultimat. Inside your head, she said to me, the answer is easy if you take it logically. Oh, I'd like to help you in your struggle to be free. There must be 50 ways to leave your lover. She said, it's really not my habit to intrude. Furthermore, I hope my meaning won't be lost or misconstrued. But I repeat myself, oh, at the risk of being cruel, there must be 50 ways to leave your lover. 50 ways to your lover. There was something I could do to make you smile again, and I appreciate that. But would you please explain about the 50 ways? She said, why don't we both just sleep on it tonight? And I believe in the morning you'll begin to see the light. And then she kissed me and I realized she probably was right. There must be 50 ways to leave your lover. 50 ways to leave your lover. Just about the back track, making new plans and you don't need to be corduroy. Just about
skin from the